Sådär, då ska jag bestämma en funktion. Då. f av x är lika med kx plus m, för vilket gäller att, vilken gäller att f av 4 minus f av 2 är lika med 10 och f av minus 2 är lika med minus 2. Så jag tar och börjar med att bestämma k värdet. Och k värdet för den här, det är ju delta y genom delta x lika med. Sådär. Och här i den här första här, f av 4 minus f av 2 är lika med 10. Så här får jag veta det att om jag tar funktionens värde när x är 4 och drar bort funktionens värde när x är 2 så är värdet 10. Så det här är skillnaden i y-led. Så jag skriver det 10. Och vad har hänt här då med x-värdet? Jo, det har gått från 2 till 4, så att det har ökat med två steg. Så när x-värdet har ökat med två steg så har funktionens värde ökat med 10 steg. Så jag skriver genom 2 här och 10 genom 2 är 5. Så nu har jag funktionen f av x är lika med och byter ut x mot 5 så det blir 5x plus m sådär. Och sen så får jag veta det att f av minus 2 är minus 2. Så det jag gör då är att jag byter ut f av x med värdet som jag har när x-värdet är minus 2. Alltså minus 2 är lika med 5 multiplicerat med x-värdet som ger funktionsvärdet minus 2. Och det är också minus 2. Så blir det minus 2 plus m. Så där. 5 gånger minus 2 det är minus 10 där. Plus m, och här på den här sidan har jag minus 2. Så jag får göra det att addera 10 på båda sidor. Så får jag att 8 är lika med M. Så min funktion f av X den är då lika med 5x plus 8. Så där har jag den.